Det är bra. Kom här, kom oss. Kom. Så då. Sen lugnar ni lite. Vi tar varvet. Så varsågod. Har vi gjort en påse så blir det 2 kilo lugnare i alla fall. Det är bra, Carlos. Nu har vi då Tångahallen och utställningsområdet här. Jesus. Hon är så nyfiken på andra hundar och så lyser osäkerheten igenom det. Matte är borta, stanna. Alice, kom på. Kom på. Jag får ta och titta till mig så inte hamnar i paniken. Stanna. Jajamän, men inte i vattnet nu. Här går runt. Alice. Gå runt, inte i vattnet. Där. Och sen har vi en dag som är sysselsatt. Ja. Så kläder hon för alla som vill ha hennes bil. Så lätt i det här slickandet, det får vi inte ha. Nej, vänta Alice. Så. Massa goda hundar här som varit här. Kom, kom. Så går vi ut. Lösa hundar. Jag ska se sakta tillbaka, men kan man se alldeles video. För det var de här lösa kalvarna här. Vi försöker hitta en väg tillbaka utan att trampa i träsket. Så minne. Trött, det är bra det. Och Kamos, han är på. Han är på. Han är så, Alice sova. Och Kamos sova, så ska vi hem och gå ut. Åh, det är bra, Alice. Åh.